basis. It was down in south, in Skåne, Landskrona. It was in the middle, west side, Borås. Nearby Gothenburg, and we also were up in Sundsvall. And the last seminar we had in Stockholm, in the University of Stockholm. And the reason was that to spread out all the knowledge that we have get from this study. And you know, Sweden is a very long country. Even if it's not so many people living in Sweden, of course a little bit more than here, but you don't reach everybody. And I have over 40 years in this branch, and I know that many of us say, "Oh, I haven't heard about nothing. Have you had a seminar? Okay," but we don't know anything. So we decided, so everything was filmed, and now if you go in at our MSB's home website, you can take can go in and see what cinema was handling, everything, and you can have everything there. I will for you help you so you can have address and so on. And that was very lucky, I think. Meanwhile, we did this. Swedish television have realized that it's something bad with phone and something that we use it. So two journalists, especially on biological issues, started a research, and I had it about 3 months, and then they published everything, and it was on Swedish television and late news. They started in the morning and every hour spread it out, and then the final was in 10 o'clock at the evening. And here I will show you. Hopefully, that was not right. It's another thing I have done before. Here, hopefully. Here it could be Swedish, but hopefully roughly understand how I start. Nu ska det handla om giftigt brandskum som blir allt vanligare då brandkårer släcker husbränder. Och det trots att skummet misstänks vara cancerframkallande och dessutom leder till skador i naturen. Siffror som SVT tagit fram visar att användningen har fördubblats under de senaste 15 åren. Och det har bland annat drabbat en liten by utanför Hudiksvall. Där blev dricksvattnet förorenat och nu smiter kommunen från ansvar, menar invånare i byn. Jag vaknade ju 5:30 på morgonen ungefär av brandlarmet som gick. Man försökte släcka själv, men det gick inte. Det har gått ett halvår, ett nytt hus är snart klart, men i marken finns spåren av släckningen kvar. Brandkåren använde släckskum både på branden och grannhuset. Mycket gick rakt ner i marken, resten rann in mot grannen. Dagen efter fick han en chock. Vattnet skummade av kemikalier i flera veckor. Brandskummet hade runnit ner i grundvattnet. Någon måste ju liksom ha tagit skulden för det här. Det här är vattenprov taget 2 dagar efter branden. Och det luktar förskräckligt alltså. Det här vill man inte ha i sitt dricksvatten. Halten av de fluorkemikalier som finns i brandskummet är fortfarande 10 gånger över Livsmedelsverkets gräns.
Genom att spola ut vattnet i ån hoppas man bli av med kemikalierna i marken. Daniel Ås, som bor intill, och flera andra av grannarna har hela tiden varit rädda att dricka vattnet. Nej, vi har inte druckit sedan branden. Så vi hämtar dricksvatten i stan. Vi vet inte vad som finns i det. Jag är mycket orolig för vad vattnet innehåller och den spridning som vi riskerar. Livsmedelsverket har kallat fluorerade ämnen det största hotet mot dricksvattnet. Flera kommuner har fått dricksvattnet utslaget av brandskum från i huvudsak brandövningar på flygplatser. Fluorämnena bryts inte ner utan lagras i kroppen och det finns misstankar om att ge cancer och skador på sköldkörtel och levern bland annat. Trots riskerna för miljön och hälsan används skum nu dubbelt så ofta som för 15 år sedan i husbränder. Det visar unika siffror som SVT har tagit fram. Ofta används giftigt fluorskum som egentligen är till för bensinbränder. Man måste sätta miljön i större fokus än vad man hittills kanske. När brandkåren åkte hem från Hallberg beslöt kommunen att fastighetsägaren Kent Bodin var ansvarig. Han skulle betala vattenprover och sanering om det behövs. Tycker jag att det är helt galet och det måste ju vara den som har ställt till det som ska stå för det. Do we understand that the municipality who had the fire polisanmält kommunen och åklagaren his responsibility to take care of everything? He had to pay. Jag är besviken. Jag tycker att samhället ska ta ett större ansvar i det här. Kommunen har nu tagit några vattenprover men står fast vid att villaägaren Kent, vars hus brann ner, är ansvarig trots att det var brandkåren som hällde ut kemikalierna. Jag kan förstå att man kan resonera så, men tittar man på att det egna ansvaret i sådana här fall efter en räddningsinsats är kanske mycket större än vad många människor tror. Vattnet i Kents brunn är okej just nu, men branden har ändå lärt honom en läxa. Skulle det börja brinna igen och att jag har fått tag i smällen av allt det här med vattnet själv och det börjar brinna igen, då ringer jag inte 112. You will never call 112. Ja, i studion nu Bo Andersson, MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Välkommen hit. Tackar. Hur reagerar du på hur det fungerade i Hamre? Självklart reagerar man ju ganska så hårt faktiskt. Man är ju utsatt. Man är ju i en situation där man vill ha hjälp. När det är ens fastighet brinner. Och då förutsätter man ju också att det är proffsarna som kommer på plats. Det görs ett bra arbete. Ja, det här skummet kan alltså skada natur, det kan vara cancerframkallande. Hur stora är miljöproblemen skulle du säga? Ärligt talat så säger jag att det växer för varje dag. Och ju mer och mer tittar på det här. Och vi har genomfört en studie sedan förra året. Och då har vi anlitat de bästa experterna som finns på området. Och detta gör vi tillsammans med andra myndigheter också. Det är oerhört viktigt att gå till botten och ta fram fakta här så att det inte blir en massa tyckande. Ja. Men det man frågar sig är ju varför räddningskårer använder det här skummet när det är så farligt. Vad är svaret? Ja, jag tror att det ligger långt tillbaka i tradition och så vidare. Att man har använt skum. Man har haft en väldigt stor tillit till skummedel och dess verkan. I det här fallet det är en byggnad. Det finns ingen annan som helst anledning att använda skum i en sån situation. Och varför gör man det då? Ja, tänker man kunde svara på den korrekt eller rättare sagt. Men du pratar med många människor. I have to tell you, it's not so easy. Direct broadcasting discussing the very good report. Det saknas väldigt mycket kunskap. Man tror inte att detta är så farligt. Försäljare talar om att det är nedbrytningsbart, det försvinner eller ut. Men det är inte så. Och vi står ju inför en jätteuppgift framgent och redan idag. Släckvatten i sig själv. Det är giftigt. Och blandar vi det med skum, då blir det rejält giftigt. Du jobbar ju sedan några år tillbaka för att försöka få räddningsmanskap, brandkårer att minska användningen av skum. Och så har det dubblerats. Alltså varför når ni inte fram? Nej, jag tror återigen att vi har inte insett, tror jag heller, vikten. Och det här gäller vår egen utbildning. Och det gäller, alltså fakta har inte kommit fram. Hur ska ni nå fram? Vad kan ni göra?
Ja, det är precis det vi har gjort nu. Vi har tagit fram fakta som är oerhört viktigt. Vi ska ha klart för oss också att MSB är en miljömyndighet och vi ska jobba. Det står i lagtexten ganska så klart, eller väldigt klart, att vi ska skydda liv, egendom och miljö. Finns det bra alternativ till skum då? Eller är det så att man tänker att det finns inget annat vi kan göra, vi måste släcka den här branden? Ja, det vi har sett här nu som ett exempel, det är ju helt klart, där behövs det absolut ingen skum. Och vi jobbar hårt nu för att även ersätta skummet vid större bensinbränder. Men vid villabränder då, vad kan man göra istället? Då kan man använda vattendimma, alltså finfördelat vatten. Det är alldeles utmärkt. Ger inte det vattenskador? Nej, det är det det inte gör. Man säger normalt sett vid en konventionell släckning med slagg och stålrör och så vidare, så sa man att man tog vara på 10%. Resten, alltså 90%, sköljdes ut. Idag pratar forskarna om 0,5%. Alltså det är en oerhörd del. Men däremot om vi använder finfördelat vatten, dimsläckning... The thing I'm saying now is Allra sist, när tror du att det kan bli utvecklingen vänder så att det inte används så mycket skog? That already thought it would be that you take care and use 10 liters of 100 liters. But in fact, it was only 0.5 liters that we used. What was it be? 99.5 liters go Jag jobbar out på Örebro universitet och forskar om miljögifter. Fluorkemikalier har ju producerats och använts sedan 1950-talet. Men det är först på 90-talet egentligen som vi kan analysera den här typen av ämnen. Så att produktionen, användningen har pågått väldigt lång tid. Men vi forskare, kemister, har inte haft tekniken så att vi kan se de här ämnena överhuvudtaget. Och det här var ju då någonting som slog igenom väldigt hårt i slutet av 90-talet och början av 2000-talet. Och just övningsplatser då för brandsläckning var ett av de här områdena i miljön som man såg var mycket kontaminerade utav PFOS framförallt. PFOS. Och 2002 så var det väldigt mycket fokus kring PFOS. PFOS kan vi nästan glömma idag. Det som hände var att PFOS fasades ut. Den största tillverkaren av PFOS, gick själv ut år 2002 och sa att den här kemikalien är inte bra, vi kommer att sluta tillverka den. Och det här var innan någon hade hunnit upptäcka problemet. Men tillverkaren hade känt till problemet i 10-tals år. Det de hade gjort under tiden var att ta fram en ersättare. Och den ersättaren liknar PFOS till väldigt mycket. Så vi har ersatt ett stort problem i form av PFOS med ett annat problem som kanske är någon nyans bättre, men det är fortfarande långt ifrån bra. Så situationen ser annorlunda ut idag, men vi har fortfarande de här fluorkemikalierna runt omkring oss. Det är ju effekten av att kemikalier släpper ut dem i miljön. De hamnar kanske i ett vattendrag som småfisk får i sig dem i ganska liten mängd. Sen kommer en liten större fisk och äter den mindre fisken och får i sig en rejäl portion av kemikalier. Och så fortsätter det så i näringskedjan. Och vi människor är ju på toppen av näringskedjan. Och i och med att de inte bryts ner, och det är egentligen där som jag ser det största problemet är att de bryts inte ner. De bryts inte ner av våra kroppar heller. Evolutionen har inte designat oss för att klara av att bryta ner det här. Så det försvinner aldrig. Vi klarar av att utsöndra det efter många år. Men då går det ut igen. Och sen så kommer det tillbaks. Jag har sett också det här när det gäller You have seen me too much, so therefore I changed. I will show a little bit about the consequences about this. First, I can tell you that since the Swedish television sent this out, first of all, we have in Sweden you can
it's like a union for the municipalities, taking care of the municipalities' issues. And one guy there working at this SKL, he had phoned up my director general and said, "You have to stop Bob Andersson. He's talking a lot of rubbish." So even in that case, when you talk the truth, it's hard. But I'm still here and I still can leave my country to visit you, so hopefully I can go forward. And after this TV program, almost every fire and rescue service in Sweden have stopped using foam. We only use it when a special situation is occurred. I mean, big industrial plant and a situation that you have to have the right things to fight it. But that also means that for the producer, I mean, that kind of firefighting foam is going down. And of course, that is good. But now everybody say, what will be the consequences now? MSB have to tell us, even the other agencies have to tell us what to do. And I know that Jan Solberg, and he will have his talk, have some kind of solutions. We have to think a bit wider. And I will show you a thing which is also a draft and will be very soon shown in Sweden. And that I will try to translate it in English. This is recommendation for minimizing using of fire extinguishing foam. We know that, and particularly when the 17 and the CAPS system come into Sweden. The first time we saw a CAPS system in Sweden was late 40s, beginning of 50s. But it came back in the 60s, but no one bought it. In the beginning of 2000, suddenly a change occurred, and the fire brigade started to buy a 17 system. And the fire brigade used it everywhere until last summer, when we had this TV show and so on. So the authority agency says, especially the chemical inspection agency say, we have to stop using the foam when we don't need to use the foam. So this is our recommendation. There you can see three agencies, governmental agency standing behind. Back, we like to have this recommendation out. And first of all, we tell the reader about what's in this foam. We have, as you know, class A and B. Who on those have floor in this, and you have here floor protein foam, FP. There are several which I know that Jan will tell you a little more about. And how, when you use these foams,
how will that, what's the English word, means to environmental, to our nature. Here is the recommendation. By thinking about our environmental situation, we will not see any using of foam when it's not needed, and you have to pick it up, and the rest which can't or that we pick up, we had to decontaminate, send it away to the special handling. You know what I mean? And that's very cost a lot of money. From our side, for MSB, we say don't use foam when fighting fires in buildings and cars. And we are recommending water foam, water mist, or with the toilet, or using powder. I think when I started in the 70s, we used powder a lot. Today it's not so common anymore, but it's efficient. And with all type of firefighting, we have to take care of what's rest. Well, here we are talking about what kind of other methods we see and how to handle it. And this is our law about environmental law is Miljöbalken. And if I am a little bit ashamed to tell you that in our country the fire brigade is the only law that we have in Sweden, they say, is the law for fire and rescue services. But this law, I have no idea about it. And in our country anyway, we have to know everything about what we are. We have to do, especially organization as we are. Finally, how is rest? How is the future? How will the future be? Anyway, we try to change how to fight fires. And we have seen that using fog mist is very efficient up to special situations. This, what I know, Jan will talk also about. I can also tell you about innovations. I met two guys from Karlstad, and they have seen about when we talk about the nozzle, strålröret på svenska. We need several types of nozzles, but those guys say that we think that we can create a nozzle where you have a high pressure, low pressure, you can cut, and you can add special target to it. You can, I said, yes, we think that we can. So hopefully, in the near future, we doesn't need several of nozzles, you only need one. I always say, we have to be positive to see the changes and so on. Thank you. Any questions? Skål.
30 grader fortare. It seems that you have a lot of chemicals in your water. I'm just wondering, is Sweden using a lot more foam than other countries? I don't know really, but I think that the main thing is that was the main reason that I was so angry as well. That I say that we don't know and our knowledge is too bad. Because they said to me, you have to tell that to us, not in TV. I think that's the reason. We haven't realized problems. And the problem of these chemicals, it's not only from the firefighting foams, it's coming. We have it in clothes, shoes, and so on. So you're not only talking about chemicals from foam? Yeah, in a way. But I think also that we talked about it, me and Jan yesterday also, that it's first today we can really analyze what's in. Before we couldn't. That can be also be. I think it will be exactly the same in other countries. But we have to change that one. Hey. There has been some discussion because you talked about calves, that there are some foam there that is better than other. The brochure where the children is bathing from the calf foam. Okay, that answers my question. So that's not different between those foam types. Very good question, because I showed you before the draft of the report and so on. Anna is now working very hard to do what to say in Sweden, a popular version of this, because that draft is for researchers, and if we will have that out in society, we have to write it in a little bit another way, and it will be in Swedish and English. And there we'll see all the tests, exactly what's in. We haven't analyzed everything, but those who we choose have been very deeply analyzed. And in fact, if B or A foam coming down to the groundwater level is equal, nothing is better than the other. And then the guy from the 17 says, I can't say so, I don't care, he's lying. There, you can agree, I know. Hey. I saw on one of your slides you talked about cutting. I wasn't sure what you meant by cutting. Cutting is that instead of going inside the building and fight the fire from the inside, you can be outside, go through a wall, go through a window or a frame of a window, and very quickly you create a high pressure fog inside. It's almost like an aerosol. Very efficient, but very hard to describe for everybody. Yeah, I understand. That's the meaning. It can cut through